här är nyheter från VK på 100 sekunder. Hagamannen får komma till Umeå direkt, han blir frigiven. Beslutet meddelades av Umeå tingsrätt idag. Niklas Lindgren blir preliminärt frigiven den 28 juli. Nu ska EU-migranterna avhysas från Nydala. Idag besökte Kronofogden och socialtjänsten lägret och informerade om att en avhysning kommer att ske den 16 juli om de inte flyttar. Nu rullar ett nytt café i Umeå. Den lilla lastbilen Miranda är byggd helt av återvunnet material och kommer i sommar att synas vid Umeälvens strandpromenad. Och på menyn står bara vegansk mat. Vi vill inspirera folk och visa att vegansk mat behöver inte vara bara sallad eller tråkiga rätter, utan man kan göra väldigt mycket spännande. För oftast handlar det om att man inte vet eller okunskap, hur ska jag laga det här? Så det finns ett behov. Talarpodiet på Rådhustorget har förvandlats till en hemlig avfallsplats. Under podiet finns ett berg med skräp och kommunen tvingas nu montera isär podiet för att kunna städa. Imorgon blir det minst sagt blandat väder, men det finns solchanser på eftermiddagen som på kvällen övergår i regn. Och temperaturen kommer att ligga på mellan 15 till 18 grader. Och hetast idag är Vännäsdagarna som drog igång idag med enligt besökarna perfekt marknadsväder. Kolla inslaget på vk.se. Trevlig helg!